Tekniska nämndens ordförande i Lund, moderaten Ronny Johannesson, har just avslöjat att namnet på det nya lånecykelsystemet i Lund. Vad ska det heta, Ronny? Vi sökte ett namn som skulle associera till cyklar och Lund, och namnet blev Lundahoj. Hur många förslag fick ni in och vem vann? Vi fick in över 300 förslag och det var 9 stycken vinnare som hade liknande namn, som alla får ett livslångt cykelkort här i Lund. När kan de och alla andra börja använda cyklarna? Den 20 augusti så har vi premiär för hela systemet. 17 stationer och 250 cyklar. Vad har det kostat till sist? Ja, det här är en ganska fiffig lösning. Det är en perfekt samverkan mellan marknad och det offentliga för att lösa en samhällsfunktion. Det kostar 0 kronor. Tack för det.